kaplar glöda och där åbrott vissnar sakta in vid 100-årig gård. Du ska hälsa alla gamla, unga, levande och döda. Du ska hälsa sparv och trana, du ska hälsa räv och mård. Den här berättelsen börjar med en pojke som en dag får ett uppdrag av sin far. Hans uppdrag är att för familjens räkning bege sig ensamt till ett fjärran land. Där ska han ta reda på om det kan finnas ett bättre liv än det hemlandet erbjuder för att försörja familjen och ge en tryggare framtid för honom och de fyra syskonen. Fadern är en fattig skollärare hemma i byn, men om de säljer allt de äger får familjen kanske råd att komma efter sonen till det förlovade landet. Pojken lämnar byn samma dag som han fyller 14 år. Daniel, idag är en stor dag. Du fyller 14 år. Så jag och far har en present till dig som du ska få ta med dig i din koffert till Amerika. Så ha den äran på 14-årsdagen. Tack för det. Ensam kommer han fram efter månader av resande. Långt bort från sin far och mor. Från sin by, sin kultur och sitt språk. Bara det året lämnar mer än 30 000 människor hans hemland. 4 av 5 återvänder aldrig. Året var 1902. Platsen som 14-åringen lämnade och som präglades av fattigdom och nöd var Ludvika. Hans namn var Daniel Andersson. Sedermera känd som diktaren och författaren Dan Andersson. Jag heter Faisal Safi och är 18 år gammal. Jag kommer från en liten by i Afghanistan som heter Shurek. Jag kom till Ludvika samma dag som jag fyllde 15 år. När kom du till Ludvika? Jag kom till Ludvika 2013, den 9 juni. Det var en ganska lång resa du hade. Ja, man kan säga så. Det var en ganska lång resa. Det tog ungefär 3 månader för mig. Det är många undrar ju vad det var som gjorde att du lämnade Afghanistan. Det var på grund av vissa svårigheter och på grund av att man kände sig inte trygg där. Och det var... Alltså man blev förföljd och det var vissa folk som var rädda av, till exempel taliban. För de var lite på jakt efter dig. Du hamnade hos dem under det? Ja, jag hamnade där i en hel vecka. Mm. Sen fick jag lite hjälp, som tur var det, och sen lämnade jag där. Och det var min mormor som hjälpte mig. Och så lämnade du också landet? Ja. Och så flydde du och kom till Ludvika samma dag som du fyllde 15 år. Jag kom hit till Ludvika och sen fick jag skjuts av en personal från boende dit jag skulle gå och bo där. Vad hette stället dit du kom? Det var på Nordgårdshemmet. Jag stannade där i 3 år. Tre år? Mm. Okay.
tills jag fyllde 18. Mm. 3 år är lång tid om man är 15-16. Vad gjorde man på dagarna på Notgårdshemmet? När jag kom då var det sommarlov, så det var ingen skola heller. Så. Men man fick börja i sommarskola där. Så vi hade en privata lärare som vi fick läxor upp med lite enkla ord på svenska. Alltså lite lätt början på att komma in i det svenska språket. Skolan, det var lite... I första början när man började skolan i Polonsbergsskolan, då var det lite svårt att komma in i samhället. Mm. Som ungdomarna, de hade varit där i 3 år, så hela sitt liv med varandra. De hade växt upp tillsammans och så kände man sig utanför. Mm. Sen fortsatte du från Lorensbergsskolan? Jag kom in på det linje som jag önskade att komma in på. Mm. Mm. Det var naturvetenskap. Mm, så nu läser jag där. Det måste man ha ganska bra betyg. Ja, man måste ha det. Uh-huh. Så det var lite svårt, men man fick lite hjälp av lärarna. De var jättesnälla och schyssta. Hur upplever du skolan i Sverige i förhållande till Afghanistan? I Sverige har skolsystem, jag tycker den är bra. Mm. Alltså, i Sverige man får typ alla möjligheter. Mm. Det är speciellt i den här inriktningen, så alltså när man väljer att plugga, så får man hur mycket hjälp som helst. Jag tänkte på att bli läkare i första början när jag började på naturvetenskapsprogrammet. Och sen ändrar man sig när man går vidare, så det finns många möjligheter att välja på. Så nu tänker jag bli civilingenjör. Du tänker dig en framtid i Sverige? Ja. Jag tänker på att stanna kvar här i Sverige för att nu känns som hemma här. Jag fick min familj hit och nu bor jag tillsammans med dem. Så jag har små syskon som ska få börja i skolan snart. Nybliven pensionär från ABB, kan man säga mer? Inget. Jag heter Åsa Anger och jag är gammal lärare. Och så är ni något som kallas för språkvänner. Nej, det var så här. När jag blev pensionär, då tänkte jag, jag har ju reagerat på alla skriverier och nyheter och sånt där om nyanlända. Det är så väldigt många flyktingar som kom. En väldigt ström förra året, ungefär samtidigt som jag blev pensionär. Och då tyckte jag att det måste finnas saker att göra. Och då såg jag en annons från Röda Korset. Så jag tog kontakt med Röda Korset och anmälde mig som volontär. Och då blev jag ganska snabbt kallad på ett möte där för flera volontärer. Och då hade någon där i styrelsen, eller hur det var, bara i inkorgen liksom fått en lapp där det stod att då tror det var i november, skulle det vara en introduktionskurs i Rättvik för någonting som hette Språkvän. Och så förklarade de lite kort då vad det innebar att vara språkvän. Ja, det där lät intressant tyckte jag. Så jag anmälde mig direkt. Men det här med att vara språkvän, måste man vara specialbra på någonting? Nej, absolut inte. Nej, inte något. Man ska ha lite tid och intresse. Ja, det enda man ska kunna det är ju svenska. Ja. Första gången så åkte vi skridskor. Oj! Stackars med Danny. Och sen så försöker vi laga mat. Mm. Och då försöker jag lära, eller bli, billig mat. Okay. För jag tog för givet att han inte hade så mycket pengar. Mm. Så att det har varit mycket soppa och sådana där grejer. Är det kul? Är det det? Ja, det är väldigt givande. Det är, man får ju som en, liksom en ny, inte en helt ny familj kan man inte säga, men en ny, en öppning till världen kan man säga. Utanför. Och få väldigt mycket förståelse för hur det är för de här nyanlända. Han vill ta körkort för att kunna lättare få jobb. Och det är ju en bra grej. Så att Jan övningskör med honom varje gång nästan som vi träffas.
Jag heter Aya och jag är 19 år. Jag kom från Syrien, från Damaskus till Ludvika för 2 år sedan. Vart kom du då när du kom till Ludvika? Jag kom till en familjehem och bodde typ 2 månader där. Och sen efter 2 månader då kom min mamma och jag bodde med henne i en flyktingförläggning. Okej. Och nu då? Ja, nu vi har fått uppehållstillstånd och vi bor på en lägenhet i Ludvika. Och min pappa och lilla syrran har kommit så vi liksom samlades nu tillsammans i lägenhet. Ja, och livet bara typ rullar på något sätt. Alltså nu mest då bloggar jag faktiskt. Och sen jag simmar lite eller träna. Mm. Och sen jag är kontaktperson för en utvecklingsstörd tjej så jag träffar henne typ en gång i veckan. Mm. Men du läser också? Jag läser på komvux. Jag kompletterar bara typ mitt betyg för att kunna ansöka för högskola. Så nästa höst då ville jag att jag skulle kunna ansöka för psykologprogram. Har du någon tanke med just det valet? Vad är det som gör att du vill bli psykolog? Sen efter kriget var jag i Syrien och efter jag har sett så mycket barn drabbade så för någonting som de har inte gjort någonting med. Mm. Så det känns som jag vill bli psykolog och kunna hjälpa dem i flyktingläget liksom. Och så levde ni i livet i Damaskus i en stadslägenhet? Alltså det var så bra som man liksom har svårt att förklara för det var så bra men det var liksom det vanligaste man bor typ. Vad hände sen? Kan du... Folk ville få lite frihet där och bli av liksom med det här diktatorn. Och när liksom folk började på demonstrera och då började liksom bli kriget på något sätt. Och sen det bara blir värre och värre. Först vi flydde till Jordanien. Och vi bara, ja men vi bloggar typ 1 år i Jordanien och allt blir bra. Då liksom åker vi tillbaka till Syrien. Alltså min pappa var till och med i Syrien och bara, ja men jag väntar på er 1 år. Okay. Ni ska tillbaka i alla fall. Ja. Och sen började vi märka att alltså, det går inte. Det finns ingen framtid. Ingen väg liksom, tillbaka och ingen väg framåt. Och när du kom till Ludvika så fick du också en god man. Man kan säga att det var det bästa som har hänt faktiskt. Alltså när jag fick henne, hon har gått nyss i pension. Jag kan säga att hon är nog typ min god mamma eller god mor. När vi liksom var fick jättemycket kontakt. Och sen jag fick träffa liksom hennes barn och hennes barnbarn. Och då, ja man känner som man har en alltså familj. Man hör, alltså man tillhör med dem. Man liksom, man bryr sig om dem, de bryr sig om mig. Ja, jag tror om jag inte träffat henne, då Sverige skulle aldrig bli mitt hem på något sätt. Vad gör du om 5 år? Oj, då skulle jag ha fått svensk medborgarskap. Kan inte vänta till att få svensk medborgarskap och känna sig som jag verkligen ska stanna här. Mitt namn är Hassan. Jag kommer från Somalia, Mogadishu, huvudstaden. Jag kom till Sverige 2008. Numera jobbar jag på socialförvaltningen här i Ludvika som bidragshandläggare. För det första vill jag jobba med människor helt enkelt och hjälpa alla som behöver hjälp. Framförallt barn och äldre då. Känner du att du hjälper till nu? Känner du att du har hittat din mission? Det är inte av slum som jag har hamnat där, men jag ville redan från början också någon gång jobba inom socialtjänsten. Va? Så att hjälpa vidare till de som behöver hjälp. Du hjälper ju på olika sätt. Jag vet ju att du har föräldrautbildning i barnuppfostran. En utbildning som heter COPE-utbildning och det är ju Cooperation Parent Education. Jag är alltså COPE-ledare för alla sorters föräldrar, man säger så. Vi har ju haft många grupper tillsammans med en kollega, Annika Baena. Det finns stora skillnader i barnuppfostran i Somalia och i Sverige. Där i hemlandet då är det alla är inblandade i själva uppfostran. Här pratar man om någonting som heter alltså kärnfamilj. Då pratar man om pappa, mamman och syskonen. Då. Medan där är själva familjebilden är så pass bred. Hassan, du har ju lyckats här i Sverige. Du har ju
Det har gått väldigt bra för dig. Jag har ju lyckats. Jag försökte ju göra mitt bästa här i Sverige för att för det första bidra till det landet som möjliggjort att jag lyckas och utbilda mig. Jag brukar säga så här att man har två olika tankar. Man har alltså den här svenskheten där, att tänka individuellt, försöka och lyckas. Men också den där alltså kulturella bakgrunden också. Och hjälpa till de andra. Men det är inte alltid som man får möjligheter att hjälpa till. Va? Och då får man lite skuldkänsla. Det är ju skillnad till mina barn som föds här i Sverige. Fotboll, det är ju min största. Jag kan inte må bra om jag spelar inte fotboll. Nu spelar jag med MIL. MIL står för Multikulturellt Idrottsklubb Ludvika. Som vi leder nu serien, Division 7, som vi ska förhoppningsvis snart bli mästare. Men du har två pojkar, ja, som kan börja spela. Mm. Jag hoppas att vi ska ha ny Zlatan här i Sverige. Jag heter Tom Persson. Jag har bytt namn precis till Tom Sakofall. Jag gifte mig här i början på juli år. Så nu har vi tagit min familjs gårdnamn från nordvästra Dalarna. Jag kommer från Ludvika. Jag är uppvuxen i Ramshyttan som ligger mellan Borlänge och Ludvika. Jobbade tidigare som fastighetsmäklare i Stockholm. Sen flyttade jag hem till Ludvika igen och startade upp ett asylboende i Ramshyttan. Tidigare så fanns det ett asylboende i Ramshyttan mellan 85 och 94. Där båda mina föräldrar jobbade och min mormor och morfar och flera släktingar och andra bekanta. Som mest bodde det tror jag 700 nyanlända personer i lilla Ramshyttan. Så jag kände hela tiden att det var så spännande när jag hörde historier om hur Ramshyttan hade varit med en liksom större befolkning. Som entreprenör så såg jag såklart också en affärsmöjlighet. Att jag kunde skapa någonting bra här. Jag läste ju media hela tiden om Migrationsverkets stora behov av boendeplatser. Så att idag, lite drygt 2 år efter jag öppnade Ramsbyn, så driver vi 24 stycken boenden för nyanlända i Mellansverige. Så vi har väl ungefär cirka 3500 nyanlända som bor på något av våra Nuvida boenden idag. Mm. Så det har varit en jäkla resa. Hur ser det ut i Ludvika kommun? 4 stycken boenden i Ludvika kommun. Ramshyttan, Fredriksberg, Grängesberg och sen har vi ute på Talmogården i Sundansjö. Och hur många sysselsätter du? Bara i Ludvika så är det ju ungefär 50-60 anställda. Visionen eller vårt mål med Nuvida är ju att Nuvida ska vara ett komplett integrationsföretag. Alltså att vi ska kunna hjälpa de nyanlända direkt de kommer till Sverige med en så pass bra bostad som man kan erbjuda genom Migrationsverket. Men sen vill vi inte att det ska stanna där, utan vi vill hjälpa dem vidare. Och det kan vara att vi hjälper dem att hitta praktikplatser som sen kan leda till ett jobb. Eller att vi kan hjälpa dem att validera deras utbildning från hemländerna. Och det kan även vara att skapa utbildningar för nyanlända. Möter du mycket reaktioner från folk i svenskar? Alltså, eller ursvenskar? Nej, inte personligen. Nej. Jag läser en del. Ja. Till exempel, det finns ju de här sajterna, ja. Ska man kalla dem för högerextrema, där jag såklart har läst en del om mig själv och kollegor och sådär. Men absolut, alltså jag är förvånad över hur lite liksom personligt det har varit. När man är ute i Ludvika och sådär, så är det bara positiva kommentarer. Att det är kul att någon vågar satsa och någon bygger upp någonting och sådär. Så det är jag väldigt glad för. I skogen idag, utanför Fredriksberg. Ja. Och berätta, Daniel, vad är vi varit med? Ja, det är ett integrationsprojekt som Säfsen Resort gör tillsammans med Ludvika kommun. Det går ut på att vi ska få ut de asylboendena i Fredriksberg ut i naturen och få se lite omgivningen runt om där de bor. Också för att få dem att förstå lite mer om allemansrätten i Sverige och natur och även lite kultur.
Det är fantastiskt kul och väldigt lärorikt och inspirerande och ja, fantastiskt. Och det är viktigt att komma ihåg att det är människor bakom hela den här flyktingströmmen. Jag heter Leif Pettersson och är kommunalråd här i Ludvika kommun. Annars har jag jobbat i över 30 år på ABB. Man kan väl se integration på många, många sätt. Jag tror att framförallt näringsliv och annat kan i en globaliserad värld ha stor nytta av att vi får in mångkultur och integration, integrering i deras verksamhet. Har du sett exempel på det från din egen arbetsplats tidigare på ABB? Ja, ABB är ju typiskt en sån arbetsplats där man både kan nå spetskompetens från hela världen och landa i lilla Ludvika. De barn som växer upp i Ludvika, det är morgondagens vuxna. Har du någon strategi för hur de ska införlivas i det här samhället? Hur ska de bli bra samhällsmedborgare? Ja, alltså när man säger de som växer upp, då är, vi pratar om barnen och ungdomarna. På ett sätt så behöver man väl kanske strategier oavsett om man är född och uppvuxen eller kommer utifrån. Det ger barnen de förutsättningar att kunna växa som människor och på det sättet landa tryggt i vårt samhälle. Det bygger ju på en bra omsorg om barnen, en bra skola genom utbildning och även använda skolan som en möjlighet att växa upp och utvecklas med andra människor. Visst var det högt? Det hör man ju. När den här stora flyktingvågen tog fart där i höstas så hade vi väl rätt mycket formalia och det öppnades flyktingförläggningar, det kom ensamkommande barn. Och hela tiden så kände jag det här, klarar vi av att se att det här civilsamhällesengagemanget är med oss här. Hur var det att vara kommunalråd då i oktober 2015? Man skulle inte förneka att det fanns stressande situationer och vi gick ju upp i en sorts krisberedskap som kommun och hade veckovisa uppföljningar. Och kunde du sova på nätet? Jo då, rätt så bra. Det var, när det var som värst då var man väl väckt ibland av Migrationsverket också som behövde hjälp. Vad betyder Dan Andersson för Ludvika? Alltså, man kan ju uttrycka det i krassa termer av att en stark bit i ett varumärke, Ludvika, han identifierar Ludvika också med sitt arv. Dan upptäckte att det stycke land som hans far blivit lovad av sin bror Simon i Minnesota till största delen bestod av obrukbar sumpmark. Simon hade lurats på sin ursprungliga mark av skojare som med hjälp av ett förfalskat landcertifikat övertagit äganderätten. Dan skriver detta i ett brev hem till sin far som sänder honom en biljett för hemresan. Dan anländer hem till Skattlesberg efter 8 månader i Amerika. Troligen är det just detta faktum att den utlovade marken inte kunde försörja familjen Andersson som gör att vi kan fira Dan Anderssons minne med Låsa-festen varje år i trakten av Ludvika och inte i norra Minnesota, Amerika. Och höja ett jublande ord, kära. Välkommen till som höjs i ensamma. Att skicka en son i förväg till Amerika var vanligt i Sverige. Den pojke som skickades ensam över havet för att bedöma möjligheten för familjen att komma efter kallades i folkmun för svala. Broder Joakim, du reser dit där rönnar digna tunga. Hälsa varmt till Låsas gula halm och glesa kon. Hör hur höga parken salmar till ditt avsked sakta sjunga. Och det ringer varmt till väsper ifrån masthuggstemplets torn.
ska hälsa alla pajsos, gula kärr och svala floder. Du ska hälsa alla häschor, alla flyn och vilda snår, alla höns och svultna skator. Ska du hälsa från en broder som är själen tung av minnen, ut i främlingslandet går.